Hur man gör sitt eget lössnus. Sätt ugnen på max 90 grader. 7-9 deciliter vatten. Värm upp det, typ. Och fullständigt bara vresa i påsen nummer 1 med natriumklorid. Salt. Salt är det. Och fördela tobaken lika mycket i varje låda. Det är så jävla svårt att begriva. Ja, så blandar man ut det där. Och blanda. Blanda något så in i helvete. Och så vresar man in det i ugnen i 24 timmar. Och sätt på fläkten på max. För det kommer lukta snus. Sen värmer ännu mer vatten. Påse nummer 2. Natriumkarbonat. Ja, fäxtes lite vatten där. Öppnat fönster. Varför nu jävla kommer det lukta snus. Har det direkt under fläkten. Det är som ett knytnävslag i ansiktet av snuslukt annars. Det kan ju vara gott och uppiggande där också. Men... ni ser vad det här är på väg. Precis. Blanda in skiten där. I med det. Här blir det bara. I med det. Och blanda något så in i helvete igen. Nu börjar det likna någonting. Vresa in skiten. Och kör det i 12 timmar den här gången. Ta inte i lådorna direkt med händerna. De har svalnat där. Nu är det dags för påse nummer 3. Glycerolen. Här blir det typ lika mycket i varje. Och vill man vara lite extra busig så här blir lite extra stärkelse också. Jag brukar använda en fjärdedel av påsen. Men kan behövas mer kanske. Och blanda skiten. Ja, se vad fint.